Mattias Tedenby, det blev seger i hemmapremiären med 6-4 efter en helt otrolig vändning. Hur var den här matchen att spela till den? Ja, det var väl en liten berg-och-dalbana. Vi började bra första 10. Vi har många chanser. Både jag och Kalle har ett varsitt stolpskott. Sen kapitulerar vi och vi släpper en del enkla mål i slottet så att säga. Vi kollar för mycket puck. Och sen spelar vi bra 5-3. Och sen sista perioden tycker jag att det var en bra laginsats tycker jag. Alla 4-5-orna gnuggar på. Vi spelade bra anfallshockey. Mycket bra lösningar tillsammans. Nej, det är ett tungt underläge där efter första perioden. Vad sa ni till varandra på pausen? Nej, vi sa bara att vi skulle gnugga på. Vi skulle försöka sätta dit några puckar. Liksom, men inte bli för desperata och försöka på dumheter och så att det vänder andra hållet. För det var ändå mycket tid kvar när, ja, när det stod det 4-1. Mm. Då var det ändå 40 minuter kvar eller något sånt där. Liksom, så att det var inte direkt så att vi fick panik. Utan ja, vi samlade ihop oss och så vände vi på steken. Ja, det blev en ganska avgörande situation där med utvisningen som gör att ni får bra utdelning i powerplay där. Va? Vad sa du? Det var en ganska avgörande situation i andra perioden med deras matchstraff som gör att ni kan vända matchen. Ja, precis. Precis. Det var lite armbågstackling där på Emil. Så att, jag tror att det gick bra med han. Annars då, var du mest nöjd med om man ser till helheten av matchen? Ja, vad ska jag säga? Kolans insats. Han är som en bläckfisk där ute. Det är väl det jag får säga i så fall. Våran goa Kolan. Han är för fin. Ja, han var bra. Han är väldigt snygg i sitt fina skägg. Smakar läsken annars till den? Den är fin alltså. Det är riktigt bra. Det är inte lätt att göra någonting när kolan står bakom heller. Det var ju väldigt seriöst innan jag plockade upp läsken. Ja, till sist nu då. Mattias, inramningen i Kinnarps idag, hemmapremiären mot Linköping. Vad säger du om fansen och publiken? Nej, de var helt otroliga. Det var häftigt att åka ut i Kinnarps arena. Och de får 5 av 5 i betyg. Världsklass. Härligt, tack. Tack, tack. Nej, men det var riktigt kul att kunna vända matchen så på det sättet vi har. Gå in med väldigt gott hjärta till klubben och ja, gå in och bara köra över dem i slutet. Det känns riktigt bra faktiskt. Ja, ni fick inte riktigt utdelning i första perioden trots många lägen. Sen vände det lite grann i en situation med dig där. Ja, kanske det blev lite också. Men jag tycker ändå så att vi tuggar på bra. Liksom, vi fortsätter skapa chanser även om vi inte får utdelning. Så till slut kommer det. Till slut får vi utdelning. Vilken tuff tackling. Hur är det med snoken? Ja, den är lite snyare än vad den var innan. Så ja, vi får se om den rättar till sig. Men det känns okej efter en sån här dag ändå. Ja, absolut. Smärtan kommer med sig. Det är lugnt. Vad säger du om din egen insats idag, Emil? Såg det bra ut från läktaren? Hur kändes det på isen? Jo, men det kändes helt okej. Det var stabilt. Inte så mycket misstag. Och ja, spelade enkelt och tufft, tycker jag. Viktig var den här segern, tycker du? Otroligt viktigt. Ja, att vi känner att vi får utdelning och att vi gör det vi har jobbat på. Liksom, det funkar verkligen. Och det är skön utdelning, så det var skönt. Stort grattis. Tack så mycket.